Wilhelm Moberg, din stund på jorden. Mr. Albert Karlsson, gammal svensk amerikan, som har nått insikten om att ditt liv strax är förbi. Du har vetat det i många år nu. Människan bör ha ett fäste i världen. Hon ska höra till någonstädes. Hon kan inte överge det land där hon är född och blev ett annat som är sitt fosterland. Talet om det gamla och nya fosterlandet är falskt, genomfalskt. Antingen har jag ett fosterland eller har jag det icke. Fosterlandet är singularis, det kan aldrig bli pluralis för dig. Landet du upplevde som barn och yngling lämnade du. Det blev ditt öde, för du kunde aldrig hitta ett nytt fosterland. Men om du lytt dina föräldrar och stannat i hembygden och hemlandet, så skulle du ha förnött ditt liv i grämsle över att du hade förspilt det. Då hade sagt dig, det var inte detta jag ville, för du är så skapat att du inte kan höra samman med någon eller något. Därför, sök inte någon ro utanför dig själv. Du är född som en sprucken varelse. En människa som inte kan bli hemmastad någonstädes på jorden. Du irrar omkring, men du kan vantrivas lika väl i staden Irongrik-krik som i din hemsocken Sjöhult. Känner dig otillfredsställd lika gärna här i Amerika som i något annat land i någon annan världsdel. När du en gång inte förmår höra ihop med någon eller något. Inte kan känna tillhörigheten. Om du hade trott på en gud eller en skapare hade du kunnat skilja på honom. Nu hittar du aldrig i evighet den ansvarige. Men det är tid att du förlikar de kämpande parterna inom dig. Om du vill ha fred i sinnet medan du ännu lever. Var tröst. Sök den trösten att du har använt dina krafter så gott som du har kunnat. Du förmådde inte bättre. Du orkade inte mer. Vad gör du sedan? Du ska göra det enda som återstår dig. Du ska godta emigranten och försona dig med honom. Förlåt honom att ha levat i den villevarelse av förblindningar, förflyttningar av din kropp kunde hjälpa dig här i jorden. Förlåt honom att ha levat i den villevarelsen att förflyttningar av din kropp kunde hjälpa dig här på jorden. Wilhelm Moberg, din stund på jorden.